Hej och välkommen till den här videon. Idag ska vi köra en house tour i husvagnen Winter Edition. Det här har efterfrågats av ganska många faktiskt nu när vi har tillbringat mycket tid i husvagnen. Och är ganska många. Hur har vi löst olika saker? Hur ser det ut i den här husvagnen? Och hur funkar saker och ting? Nu ska vi försöka gå igenom det ganska raskt så här, så att inte videon blir 2 timmar lång. Eller hur? Mm. Vi har Linda, kameraman, kameraperson idag. Och nu hjälps vi åt här så att vi kommer ihåg att berätta om det mesta vi kan i alla fall. Ja, vi tänker liksom gå igenom just här hur du gör på vintern. Ja, det är liksom det som är grejen. Ja, det är väl det som är huvudsyftet nu, att vintern är lite, det blir lite mycket grejer. Ja. Om man säger så. För så här är det att vi är ju i vanliga fall ganska många. Men när vi åker på sommaren, då har man ju ganska lätt packning. Det är lätta kläder, lite grejer. Vintern, skidåkning, det är overaller, det är pjäxor, det är hjälmar, det är allt möjligt. Hur löser man detta? Och det här blir också en edition utan tält eller förkur. För att vi brukar ju, eller brukar det normala, när vi har vintercamp förut. Det var att vi haft ett spiketält eller ett tält utanför där man också kan förvara saker. Och i år har vi inget, eftersom det här varit lite spontant. Det har varit väldigt spontant här. Men vi kör igång och kollar nu då. För nu ska vi också se till så att alla får plats i den här husvagnen, eller hur? Samtidigt, både med sig själv och med grejer. Yes, så är det. Så är det. Så vi börjar från, det här är ju fronten på husvagnen. Och vårat sovrum, så att säga. Ja. Ja, här sover då Linda, Erik och jag. Och inga barn i sängen brukar vi ha. Nej, det var det ju inte, för att det är så husvagnen, den är alltid. Det är så är det alltid. I alla fall, här är vårat sovrum. Och hyllor, eller skåp ovanför, tar sig upp och visar, eller? Här har vi liksom, alla skåp ser ut så här, och så har vi bara fördelat vad vi har för grejer i. Men det här är Eriks, ni ser, det är väldigt lätt packning nu. Men Erik har på sig lite. Ja, men så är det ju, på vintern så bor man i understället, ja. Och vi har lärt oss det, att det är ingen idé att packa med sig massa onödiga saker. Det är inte, utan underställ och en par uppsättningar med tröjor liksom till. Och underkläder givetvis. Ja, jo, men annars behövs inte. Så Erik har 2 skåp där, Linda har 3 skåp där. Och det är för att mina är mindre nere. Ja, du har precis, de skåpen är lite mindre, och sen så har vi pratat om det här någon gång, att kvinnor har ju andra saker än män. Det är BH-er och annat sånt där joms som ska med också. Ja, så, men de är lite mindre då, skåpen. Ja. Här är dina, och så har jag mina skåp här. Och jag har också fått en extra låda. Den är nu, precis som en extra hög i packningen som ni såg i fredags. Ja, precis. Jag har, nu ska jag säga, det är lite... Det här är ju då, där, nu har vi ju dagiställt här, men ni ser, vi kan ju prata om den här till exempel. Den där, den här. Den som ger oss huvudbry varje dag. Alltså och... det här, när det är natt, då sätter vi upp den här och så får vi, så vi kan dra för, så man får liksom lite avskilt sovrum. Så. Det här är en nödlösning som blir en permanent lösning. Precis. Den var inte bra än från början. Nej, det var den inte. Men där är den i alla fall. Här då bak finns ju ett nattduksbord. Och här har jag mina träningskläder. Good to know. Och här har vi en stol. Vi kommer ju dit bort sen. Mm. Den står här på liksom dagförvaren, så att säga. Så ser det ut i den här delen. Under sängen finns det ju förvaring. Jag tror inte vi har något där nu. Vi har faktiskt varit duktiga, om man ska säga så, och faktiskt har inte stoppat någonting. Men det finns förvaring där under, så är det så att man känner till exempel att man har någonting som inte får plats, då stoppar man det där. Alltså just nu så, hjälmar till exempel, skulle kunna vara en sån sak som vi lägger här under, därför att hjälmar är ganska skrymmande. Om man vill ha dem varma. Om man vill ha dem varma. Så det är ju en perfekt utrymme. Men nu har vi inte dem där just nu i alla fall. Så. Men så ser det ut. Möjligheten finns. Möjligheten finns. Yes. Här har vi laddstation. Ska vi bara säga det. Det här är ju sommar som vinter. Men alltid är det någonting som behöver laddas. Ja. Så här kör vi laddstation. Och sen är det nattduksbord. Och att det är någon... Det är någon grej under. Ja, men, jag vet här inte. Är det, ja, men... Det är väl någon vattentank av något, eller avloppstank eller något. Ja, något sånt där. Yes. Här har vi, vad är det här då, kontoret? Ja, ja, det här är kontorslådan, ja. Där har vi liksom pennor och... Precis, lite... och här ligger också något på laddning, för det, man kan ladda genom stereon. Men det är precis kontorslådan där, yes. Och
Ja, här då, till kontoret har vi också en flaska glögg som är halvdrucken, en lätt vinglögg. Mm. Termosar, det är faktiskt mer viktigt att vi har här när man ska ut med att ha med sig varm choklad. Det här kan jag tycka att, alltså, vitrinskåp i husvagn skulle jag lätt kunna välja bort om jag skulle bygga en egen. Ja, det är fint, men det är högst opraktiskt. Eller ja, men ta så mycket yta av ingenting. Nej, liksom. För vi skulle lika gärna kunna ha termosar i ett vanligt skåp eller... Mm. Glöggen eller vinflaskan eller vad det är till för. Precis. Ja, så. Så att, men det, vi har det. Och Erik har sin snusvilla här. Ja. Plats för här. TV egentligen. TV egentligen är det ju. Och det har vi ju funderat på om vi ska sätta hit en TV. Nu hade det inte blivit, men vi har ju datorn här och den kan vi också titta på. Så. Och vi har, här är ju det vi jobbar med. Den är lite i oordning som det ser ut, men det är sladdar och kameror och minneskort och allt sånt där. Så och ni som varit med innan vet varför det lät när han tog ut den där. Ja, just det. Det här, det är ju cardboard under. Ja, fast det står still när man åker. Ja, exakt. Det där är Lindas tricks för att få saker att stå still. Här har vi ett skåp med, nu ska vi se, mackjärn. Ni vet sådana som man gör, ni har sett, vi håller på att muta här. Varma mackor. Alltså sådana. Mackjärn. Nu glömde du ta med våffeljärnen. Eller? Ja, vi har bara ett elvåffeljärn. Ja, för vi har ju ute våffeljärn, sådana som man har på elden. Mm. Men det har vi i alla fall plats för här, för att det blir extra på vintern. Det sönar vi inte med på sommaren. Nej, av någon anledning. Man skulle kunna göra mackor ute på sommaren, men det gör man inte. Nej, det gör man inte. Nej, då grillar man direkt på grillen. Bara. Ja, vintermackor. Då ska man grilla kött. Ja, det är kött. Yes, det är det. Eller hur? Ja. Bra. Vidare, här har vi skafferi då. Nu ska vi se, törs jag öppna här. Vi får se. Ja, nej men det är ett skafferi här inne och det är svårt med utrymme faktiskt. För saker är inte alltid anpassade. Så. Nej, det blir oftast ganska rörigt. Ja, men där har vi mat. Sen kommer frys och kyl. Och nu är vi bara borta över helgen. Och kylskåpet är knökfullt. Yep. Ja. Och frysen är också hyfsat full. Yes. Och hur löser man det då när man har fullt? Och om man ska vara borta några fler dagar? Då har man en blå låda. Bra, Eriks blå låda. Eriks blå låda som vi har ute, ni som har sett innan. Men vi har ju alltså grävt ner en, det finns ju sådana backar för utomhusbruk. Mm. Som tål kyla och allt vad det är. Så då gräver man ner den i snön. Och då fungerar den perfekt som kylskåp slash frysa. Så där kan man ha det som inte är frostkänsligt. Ja. Om man säger så. Och sen vet jag, någon kommenterade att djur kan ju ta det där, men locket är så att man drar på så att djur, de ska vara väldigt duktiga om de får upp locket. Det måste vara någon apa kanske som har händer och grejer. Alltså jag fattar, det är ju liksom stängt för att man inte ska kunna... Det går inte bara att flippa av locket liksom. Precis, så då har ju grävt ner en sån blå låda här ute för att det kommer ju snart sportlov till exempel och då behöver vi ha mer mat. Yes, det är där. Annars här står, vi har ju diskmaskin här, men den använder vi inte nu på vintern. Nej. Utan den får vi. Vi ska ha tagit loss den om du undrar för den står snett. Ja, precis. Vi ska fixa lite grann med den. Ja, men den använder vi inte nu för då behöver man ju liksom tömma tanken. Då blir det extra utlopp av vatten. Ja, och det känns onödigt nu på vintern. Mikro i barnhöjd. Jättesmidigt. Det är jättesmidigt. Om man får önska så skulle man ha mikron längst upp istället. Ja. Så, alltså om ni beställer en ny husvagn, tänk på det, försök att få mikron inte i barnhöjd, för här är ju tur jättesnabb. Han har ju mikro ganska mycket grejer i den där. Eriks telefon en gång till exempel. Ja. Och bankkort. Och bankkortet på semestern, Erik hade inget bankkort på semestern för att det hade... Ja, så att ni fattar, det är inte så smart att ha mikron där nere. Och nu ska jag säga, vad är det något här då? Där är det bara batteri och laddare för husvagnsbatteriet. Yes. Och där under har vi ugn och våffeljärn. Ja, precis. Här är ju mer för det. Vet ni vad en ugn är? Ni har kanske sett när vi lagar mat. Men det är en sån som man sätter. Den här kan ni ha på grillen eller på spisen. Det här är supersnidigt. Men den här, den ser ut som en sockerkaksform liksom. Så här. Då kan man laga mat i och man kan baka i och allt under. Så sätter man den på elden. Det är jättebra grej att ha. Så.
Så vi vänder oss åt detta håll. Så har vi. Vad har vi här? Det här är bara skåp för tallrikar och skålar och sådana grejer. Kryddhyllan, alla 80-tal. Nej, men ja, visst är, så man har ju aldrig kryddhyllor längre. Nej, det är väl borttaget så länge det. Ja, men på 80, 90, början på 90 kanske man hade det. Mm. Ja, så. Glas, kastruller och annat. Tandkräm, alltså tandborste och tandkräm. Alltså det här har ju blivit eftersom. Vi sprang alltid bort till badrummet varje gång för att hämta det här. Ja. Tog vi hit det och borstade tänderna här och så gick vi till den tillbaka. Så sen bara nej. Vi har det i köket istället. Ja, för det är ändå och, här vi står allihopa. Ja, så är det. Så att då får vi ha en litet utrymme i det skåpet för det. Yes, bra. Här har vi spis med 3 brännare och en elplatta. Det är väldigt praktiskt. Nu när vi står på vintercamping där vi har el inkopplat så använder man elplattan ganska mycket för att spara gasol. Ja. Ja. Och det är ju mest för att man vill inte stå utan gasol för att... den använder vi även till att stödvärma med om det blir kallt. Om det blir jättekallt så behöver man använda. Så. Disco med kran. Inga konstigheter. Där. Här har vi. En grillugn. Där är lyxigare än i ett hus. Ja. Där. Vi har en grillugn. Vi har en vanlig ugn. Och alltså det har man inte ens hemma. Nej. Eller hur? Så här. Sen har vi här då. Istället för diskmaskin så har vi en diskbälja. Den får plats här. Och har vi disk och allting. Liksom det, så. Det är från frukosten och vårdagens middag. Så det ska jag väga och diska sen. Men väldigt praktiskt med det stora utrymmet för diskbälja. Ja, vi saknade det förra husvagnen. Vi hade alltid diskbäljan fram på bänken och det är inte roligt. Ja, jättetråkigt var det. Ja, nej, så i Adrian vi hade, där fanns det plats för diskbälja. Mm. I Knausen fanns det inte det. I kabeln nu så finns det. Och att tänka på när man tittar på husvagn, se till att... Alltså, så här, vart gör man av disken? Vart gör man av disken? För det, annars i Knausen, då fick vi ha den på bänken här. Ja. Ja, då var det ju en liksom bar disk där. Ja, och där såg alltid den stora bargen. Jättefult. Ja. Så var det. Här nu då har vi lådor. För lite allt möjligt. Här är kryddor och grejer. Skafferilådor. Har vi. Knäckfull. Knäckfullt är det. Ja. Precis. Och brödlåda längs ner. Kör vi bara så för att... någon slags ordning. Ja. Ja. Här är ett skåp som jag tycker är helt värdelöst. Ja, bort. Ja, så om man ska beställa ny husen så har inga sådana här skåp. Alltså, det går knappt ens upp. Men vi har stoppat in lite plastfolie och grejer här inne. Men hur än man gör så ramlar det ut. När man så ramlar. Så den gillar inte jag. Därför använder vi inte det så mycket. Det var köket va? Är det något mer vi ska berätta om köket? Nej, jag tror inte det. Än så länge är det inte så mycket vinteranpassningar, va? Nej, så. Det kanske inte. Eller? Nej. Men det är så vi använder det, i alla fall. Ja. Sen kommer vi till vardagsrummet. Eller? Ja. Här inne nu då, så är med vitrinskåp, Linda. Vi har 8 vitrinskåp. Helt värdelöst också. Som att vi skulle ha fina skålar med oss. Ja, men eller hur? Här ser det ut som fina skålar. Och vi bara, nej men... Vi behöver någonstans ha barnens grejer. Så här har vi uppdelat nu. Det här är uppsättning inne i kläder så att säga. Så att vi har till barnen nu då. De 4 små. Okej, här får man ju anpassa nu. Alltså när vi är iväg så man kan ju med sig. Alltså i somras hade vi ju... 8 eller 6 uppsättningar. Ja. Så, ja, nu var... En uppsättning per dag. 1, 2. Det var lite oordning här för de här kom hit igår. När de var hemma och tvätta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så pyjamas här där borta. Ja. Ja, så har vi brukat läsa det. Ja, och så får man tvätta eftersom sen. Ja. Ja, men nu, vi har ju mycket mindre kläder med oss. Vi har försökt anpassa bort det som är onödigt. Därför är det lite tomt. Ja, precis. Så där använder vi till kläder. Vi har ju vitrinskåp på andra sidan också. Kan vi passa på att visa. Ja. Här har vi bara en säsongshylla. Här är midsommarstången, julgranen. Ja, ni vet. Ja. Sådana här pumpa, gelang. Ja, nej, men ni vet sådana. Jag kan ta fram något kul när det råkar vara en hel tid. Mm. Yes. Här har vi en korg med handskar.
Och fliskläder. Det där är extra uppsättningar, eller hur? Ja, barnen är ute nu så de har på sig. Jag hoppas det. Jag var tvungen att lukta kolla. Ja, kände jag bara, det var det är som... oklädd? Nej, det är extra. Bra. Här är mössor. Alltså de här skåpen har ju i tillfär sådana utekläder. Och här kommer ju våra handskar och mössor. Ja. Yes. Så det är sånt till ute. Här ligger en sån där balaklava. Uttalar jag det rätt nu? Jag kan inte ens säga det, så är jag inte på det. Du säger baklava som om det var bakverk från Grekland. Ja. Var det nu. Men skitsamma. Så där uppe har vi de grejerna. Sen har vi den här lilla hyllan. Väldigt bra. Till tvättservetter och papper. Precis. Då är det nära liksom både när man sitter i soffan och det är nära till köket. Ja. Och tvättservetter. Ja. Man får tycka vad man vill om tvättservetter. Men i en husvagn. Ja, det... Oj, vad det... Otroligt praktiskt. Ja. Allting vi tvättar på... händer, vi tvättar oss, katttvättar oss tänkte jag säga. Man tvättar sig runt under armen om man inte har tillgång till vatten. Man torkar bordet, man torkar golvet. Man dammtar. Inte med samma då. Men... Nej, utan då... Det är då gäller det att göra det i rätt ordning och sen det samma. Precis. Ja, nej, men alltså tvättservetter, det funkar till så mycket. Så vi har alltid med oss liksom flera paket. Ja, det har vi. Det ett måste. Ja. Yes! Här nu då har vi vår vardagsrumsdel. Eller kök. Alltså här sitter vi och äter, här sitter vi och kollar på TV, här sitter vi och jobbar, här sitter vi och... Alltså allt gör vi här nu då. Mm. Och det får inte plats i hela familjen om alla är här. Men i soffan om man ska sitta och käka nu så får man ju plats ett antal där. Sen har vi de här hallarna som matchar väldigt bra till. Och vi har också den här stolen som jag visade här. Ska vi... Alltså den är ju perfekt. Alltså jag tänker med de som har små barn. Ja, skaffa en sån här. Ja. Det, alltså vi har haft antilopstol förut och det är inte så praktiskt. Den från IKEA ni vet, den standard. Den är väldigt bredbent och tar väldigt stor plats. Ja. Det är, och ska man plocka sär den ska man, då måste man montera bort benen och allt sånt där. Ja. Det är den här då som är, vart är den härifrån? Kan du... Alltså jag tror vi har köpt, alltså det är, vad ska jag göra reklam för, så är det Jollerums egna märke tror jag. Det finns ju även en stockevariant. Det gör det. Så har vi gjort reklam för båda två. Ja. Utan samarbete. Ja, precis. Nej, men den här är ju praktisk för den går ju att fälla ihop så att vi har ju ställt den här borta vid sängen så när vi inte använder den. Och så ska man sen då käka då får vi till nu som jag har. Det här är inte min avdelning kan jag tala om. Så. Alltså då blir den inte lika bredbent som en antilopstol. Nej. Och så har vi Ture och resten av familjen. Så får man liksom sitta här. Sen så finns det ju också en dinett här borta som vi kommer till. Här borta brukar jag sitta ett par stycken också. Mm. Det som är med den här stolen är att när han blir större så kan man ta bort bordet och blir en vanlig stol istället. Ja, precis. Väldigt bra. Mm. Yes, så ser det ut när vi ska sitta allihopa här. Och annars då om man säger nu ska vi sitta... No, det är när vi äter då behöver man ju sitta där. Sen... Ska vi sitta och chilla, fredagsmysa, kolla på TV, du vet, och så här, då brukar ju familjen dela sig. Så att våran säng blir ju också då en sån, vad heter det, fredagsmys. Alltså område. Ungdomarna. Ja, du vet. Där Isabel, så. Moa, Elliot, Alexander, åldern, ja. De ligger ofta i våran säng med sina telefoner. Och då var det också fälla upp ryggstödet så att man kan få lite mer sittande om man vill. Alltså, så här, pensionärs. Nej, till man ligger på sjukhus. Ja, jag har just typ en sån ställbart rygg. Stöd på sängen, det är vad man ska kalla det för. Mm. Yes! Soffan här också, det är ju förvaring alltihopa under där. Så att... när man, det är ju så, men här... Här är vi dammsugare. Dammsugare. Så vi har ju centraldammsugare, så att den förvarar vi där. Yes, den är där. Sen kommer vi, nu ska vi se. Vi kollar vad som är under här. Så har vi pjäxor. De är ganska skrymmande så de behöver man ju ha plats för någonstans. Och nu står det 4 par där. Det är ungefär vad som får plats. Har vi något där undra? Nej. Nej, det är vi har upp bara. Ja, nej, så det är ju så här. Det här med att få plats med pjäxor. Okej, vi har... utrymme där. Men det här var ju inte allas pjäxor. Nej, och så dessutom så var det där typ snabba skorna för flesta. Ja, så ja att, precis. Så att, vi kommer hit bort så ni får se lite mer. Här har vi chipsskåp. Mm. Eller? Ja. Ja, här har vi lite sånt. Chips och dricka skåp. Ja, precis. Det är också lite skrymmande saker.
Här använder vi, det verkar vara en slags förlängning av kontoret, för här har vi bara trådlösa myggor och det är GoPro för dran och... Säkerhetssele till dig. Ja, lite sådana prylar. Det här är ju så, vi behöver ju ha plats för sånt här, alla behöver ju inte det. Nej, nej. Sorry. Men vi måste ju ha plats för alla kameror och selar och allt vad det är så. Erik. Nej, vet du vad det är för sele? Det är när du tar bort dig själv på fjällen. Om vi ska hitta det i mörkret. Det är reflexen. Ja. Ja. Eriks avdelning ser det här ut som då. Ja, lite verktyg och annat. Ja, det är så här, sånt som man bra behöver ha. När något har gått sönder, vi måste fixa och dona någonting. Så, sen har vi något alltså extra batteri när man hamnar off-grid lite för länge och inte kan ladda. Då har vi med hjälpstartare så man kan ladda telefoner. Hjälp starta bilen. Ja, sådana grejer. Så där är här. Här är Lindas. Ja, där är min. Kardborreband. Om man behöver montera fast en duk eller annat. Kan behövas. För det har hon ju där borta. Ligger en duk med kardborreband. Eller hur? Ja. Här har barnen sina strumpor och trosor och kalsonger och lite sådana saker. Det är ett spel. Mm. Som Erik fick av en följare. Snus. Ja. Yes, bra. Var det något mer med vardagsrummet jag skulle gissa? Nej, jag vet inte, vi har tv. Ja, precis. Eller vi har en dator som använder sin tv. Det är ett tips att skaffa. Om man, alltså när kan vi använda det? Att kolla på tv med, jobba med. Ja, alltså så. Mm. Det är väldigt bra. Fler funktioner i en liksom. Ja, precis. Skulle vi sätta bara en tv där, då behöver vi ha en dator också. Så alla fattar. Så att, nej, den där är superbra. Mm. Ska vi gå vidare? Vi går vidare. Till hallen. Ja, precis. Hallen har vi här då. Ja. Ja, och vad vill vi berätta med den? Alltså... Strax innanför här. Det är ju så här när man är... Det är många. Då kommer vi alla vinter. Nu kommer vi in med massa kläder. Hur löser vi det här? För här finns då två krokar. Eller fyra krokar. Då. Men här hänger nycklar och ett par handskar som... Det bara hänger här. Men här är det typ aldrig okej att hänga en jacka. Nej. Regel här. Ja, den det är gästkrokar då. Om ni kommer som gäst kan ni hänga, kan ni hänga där. Men inte, det kan, alltså, vi får inte plats när det hänger grejer där. Då precis. Blir det liksom för dörren. För att nu är det så här då. När man kommer in med jackor och grejer. Nu, vi måste backa lite grann. Vi har ett skåp här då. Eller missade som det hör till hallen egentligen. Ja. Här har vi våra jackor just nu. Precis, här då hänger vi av oss jackor som är inte blöta. Ja. Ja. För nu när kommer vi komma in med blöta grejer och ungarna kommer in med overaller eller hit och dit. Ja, då har vi det här skåpet som är ett torkskåp. Hur lyxigt som helst. Och då har vi galgar, hänger in. Nu ligger det par, alltså några handskar här liksom på tork. Och här får man hänga in overaller och jackor som är blött på tork. Jättebra. Men det räcker ju heller inte. Så det kommer komma till lite mer upphängning här borta sen. Ja. Men det är väldigt bra med torkskåp i husvagn. Det blir lite varmare än att bara hänga liksom i luften. Eller alltså i... Yes. Exakt. Så ser vi lite. Och sen kommer alla med skor. Och där är det lite. Det är ett problem. Ja. Nu är det inget problem när det är ute. Nu står två par skor, det är min och Lindas här. För de andra är ute. Och det är också en liten grej. Man får med sig ett par skor, så är det ett par skor. Ja. Man kan inte tro att man ska komma i fin skor och ha med sig fulskorna, tänkte jag säga. Nej, det kan man inte göra. Utan här gäller att nu åker vi powerskorna. Och det är de här alltså som är powerskorna. Ja, hela familjen iklädd sådana. Inget annat. Nej, that's it. Så ska vi på dans, då är det powerskor. Ska vi till skidor? Nej, förra helgen hade vi faktiskt med honom. Ja, hade vi med dansskorna. Nej, vanliga skor. Ja. AC i taket. Det är ju inget vi använder på vintern dock. Den är en sommargrej. Så den får vila nu. Eller hur? Ja. Bra. Vidare här nu då kommer vi till sovrumsdelen för barnen. Och trippelvåningssäng på den här sidan med... Hur breda de här sängarna? 80. 80 breda sängar. Och det är lyx. Förra husvagnen hade de, jag tror de var 68 breda. Ja, det är en väldig skillnad på 80. Och... Jättestor skillnad. Så här kan ju de
våra fullstora barn sova utan problem. Mm. Till och med min mamma har sovit den. Ja visst, alltså, för det här är alltså 80, det är ju vuxenanpassat. Ja, så är det. De är full långa och full breda liksom, för ja, att en vuxen exakt. Ska sova. Och då finns det 3 sängar där. Sen har vi ett bäddskåp här som är utbäddat. Här sover vi Birk. Mm. Då har vi 4. Sen är det här vår speciallösning nu som vi har levt med ganska länge. Vi byggde ju om den här spjärsängen. För här är ju en dinett. Alltså här är det ju en soffa. En exakt likadan som, soffa som är här ska vara där borta. Men vi har tagit bort dinerna. Och satt dit en spjärsäng som vi var tvungna att bygga om. Med kardborr sitter det fast. Kardborrband, det funkar det allt. Så det här vill ju vi sälja in till alla husvagnstillverkare. Va? Det borde finnas som en tillbehör. Ja, sälj spjärsängar som tillbehör till småbarnsfamiljer. För vad tusen, det här var ju den geniala idé vi har haft någonsin. Mm. Här är ju tur i sov som en prins. Och ändå liksom kan vi ha kvar ett, alltså bordet och en soffa. Ja, exakt. Att man inte förlorar liksom hela. Vi förlorar inte hela dinetten här, utan nu kan vi ha det så. Så kan ändå då 2 stycken sitta här och äta eller pyssla eller vad de nu gör för någonting. Mm. Alltså ni fattar vad smart det här är. Gud vad smart vi är. Ja, vi är så genialiska. Däremot så börjar ju Ture snart att växa ur den här sängen. Mm. Ja, det är ett problem. Så att det är någon som behöver köpa en spjärsäng till sin husvagn så finns det inte samma snart. Bra va? Där. Men då, nu är det ju så här då. Att då får vi plats med 1, 2, 3, 4, 5. Mm. Det är ju inte alla det. Nej. Och här samsover man. När det behövs. Och det är aldrig ett problem. Nej, de brukar oftast lösa det väldigt. Jag vet, alltså när vi går och lägger oss på kvällen så vet vi oftast inte vart barnen. Nej. För då kan det vara så här. Att ja, Ture är ju här och Birke här, det är alltid så. Ja, det är alltid. Men sen kan vi ha då Signe och Nils någonstans i de här. Mm. Man vet inte vart. Nej. Men det brukar läsa sig så fint, för då kommer Isabel. Ja, nej men jag kryper in här med Nils. Och så kommer Moa, ja men jag tar här med Signe. Och så Elliot får sova själv. Elliot brukar ofta vilja sova, sova själv. Ja. Men, och, ja, annars... och så löser det liksom sig så himla bra då. Och då kommer vi välja antingen ligga bredvid varandra eller ska ha fötters. Ja, precis. Att det här löser barnen. De är ju van det här. Så att det funkar ju bra. Men möjligheten finns ju att bädda ner här. Ja, här har vi ju. Det här går bädda ner. Vilket då skulle göra att vi får till mer sängplatser. 2 stycken stora barn skulle kunna sova här. Yes, exakt. Och så kanske och man får göra ordning till Ture längst ner där istället. Och här då kan ju Ture... och en till del, en sån säng i sådana fall. Mm. Alltså det finns möjligheter. Och i värsta fall så går det bädda ner. Sittgruppen i mitten. Också. Yes, så att vi får plats. That's very, very good. Eller hur? Mm. Ja. Men som sagt, vi har aldrig bäddat ner. För det har aldrig behövts. Nej, nej, inte, nej. Inte än så länge i alla fall. Inte än så länge, utan det har ju läst väldigt bra. Sen kommer vi då till, jag pratar ju om det här. De här får inte plats där borta. Därför står det några par här under. Och det går ju jättebra eftersom ingen sitter på den sidan. Nej, så. Precis. Så där. Här har vi pyssel och leksaker. Bara så. Det, jag har ingen aning om det så där in. Där är det Signes avdelning. Signe sköter den där lådan. Ja. Hon byter ut och ändrar och fixar och donar. Precis. Det är Signes. Det skiter jag i vad som finns där. Mm. Eller hur? Ni ser de här det finns ju högtalare där. Men vi har stängt av dem. Man kan ju få ett jättebra ljud i hela husvagnen. Men vi har stängt av musiken här bak. Så vi bara har det fram. För att vi ska kunna ha musik på om vi vill. Ja. Fast barnen sover. Precis. Ja. Är det något mer man vill veta här då? Om det är, nej. Varje barn har en mattlampa. Ja. Ja. Brandvarnare sitter uppe. Ifall man funderar på det. Mm. Och här har de laddstation. Ja, alltså det finns... Precis. Ni ser här finns det uttag för att ladda. Det är för att den här husvagnen egentligen inte skulle byggas så här. Nej, det skulle, alltså, nej, de gjorde fel. De hade visat att de byggt den med 2-våningssäng. Ja. Och då fick de bygga om. Ja. För det var, de var beställt med 3-våningssäng. Ja, så något galet blev det. Men det där är ju bra ändå. Ja. Det finns möjligheter där också. För då kan det vara så här ligger ett barn och chillar och behöver ladda.
Mm. Ja. Ja men så är det, man försöker dela upp sig. Ja. När man är så pass många på liten yta så är det bra. Liksom, kan du ligga där och så kan du sitta där borta. Ja men alltså är man 10, 11, 12 personer i en husvagn då ja, alla kan inte sitta i soffan liksom. Nej det går inte, utan då ligger någon här och chillar. Någon sitter här och pysslar, någon i sängen där borta och läser, vill kolla på plattan och någon sitter i soffan och så är det fattbart. Det mm. behöver få ett flow här inne. Ja. Mm. Vidare. Ja. Här har vi toalettdörren och nu ska vi se om vi kan trycka in oss i toaletten. Det är tur vi har, i toaletten. I, nej, inte i dem, men det är tur vi har den här modellen som heter TDI, vilket betyder att toaletten heter den TDL. Men TDL. TDL är toaletten där längst bak. Ja, har vi det? Har vi kommit fram till att det måste betyda det. Ja, alltså, vad skulle det annars betyda? Toaletten där längst bak. Och det här, för då är det den större toaletten. Mm. Så att, den är ju hela bredden. Efter, liksom. Efter hela, ja, den här. Och då ska vi se, kan du som sköter kameran får ju säga om jag är i vägen, det är säkert. Vi har då toalett, handdukstork, hyllor som är ganska tomma. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha här. Nej, men nej, jag vet inte heller riktigt hur mycket man behöver. Nej, men ja, kanske skulle sätta toalettpappret. Det kan vi göra. Eller jag vet inte. Men i alla fall, jag har ett hårvax och en deodorant. Det räcker. Badrumsskåp. Handfat. Mer skåp här nere. Ska vi göra så här att jag går förbi åt det här hållet. Här nere. Handdukar, lite rakhyvla, allt möjligt. Ja, ni vet så här. Sen har vi ett smalt skåp. Där vi har blöjor, sängkläder och handdukar för tillfället. Så det finns ganska mycket förvaring inne på toaletten. Mm. Det är ett problem när man åker på sommaren att man kan fylla alldeles för mycket. Ja, det är det. Alltså, då vill jag göra mycket. Sen har vi... Det här skiljer våran husvagn från många andra. Ja. Där har ju alla andra en dusch. En dusch. Och vi har ingen dusch. Nej. Nej. Och det här är, kan ju vara både bra och dåligt, men alltså, vi har aldrig någonsin duschat i en husvagn tidigare. Mm. Aldrig. Aldrig. Nej. När vi lämnade bort våran knaus förra gången så var fortfarande plasten på duschdörrarna kvar. Vi har aldrig duschat, så vi tänkte när vi köpte något, ja, vi lär ju knappast sakna det. För här finns det också en utedusch istället. Så när man är ute och åker på sommaren, då kan man duscha ute. Så det finns uttag för det, och så har vi ett duschtält. Så duschar man efter. Men det kan ju vara också att man saknar det så här nu på... Bara det alltså, man inte har det saknar ja, det är så här att vi skulle haft det. Men jag vet inte, än så länge så har vi inte saknat det. Nej. Nej. Jag tror att det är mer om man åker på sommaren och står liksom kanske... Offer. Ja. Grid. Alltså att man inte... Längre perioder att man skulle vara skönt att kunna... Ja, precis. När man inte... Alltså när man frikampar då skulle man kanske sakna det. Mm. Men å andra sidan så har man ute duschen. Ja. Så jag vet inte. Det är väl när man frikampar tidig vår. Alltså, ja. Den kallare perioden när man inte gärna står naken ute i tält. Nej, precis. Vi får se då. När vi kommer sakna den. Än har det varit lugnt. Liksom. Mm. Sen kommer vi in här nu. Här har vi ju, istället för dusch, så finns det då ett förråd, kan man väl kalla det för. Här har vi vår duschväska. Ja, och duschtältet hemma. Och duschtältet är med. Ja. Och här finns det upphängning. Ja, det här med att få plats med barnens overaller. Här hänger Moa och Isabels skoter och overaller nu. Då. Så här finns det också möjlighet att hänga in det som inte får plats där borta. Mm. Tvättkorg. Det här brukar vi också ha med tvättmaskinen på sommaren. Ja, men nu är det vinter edition. Där vi ingen tvättmaskin med. För det tvättar vi inte. Nej. Så, det gör vi inte. Utan då tar vi med tvätten hem. Och skulle vi vara borta länge då, och vinterkampa, då måste man ha en lösning på det. Ja. Tvätten, men då tänker jag att den lösningen kan vara att man handtvättar inne. Men alltså visst, vi har ju kökt tvättmaskinen på köksbänken också, i värsta fall. Ja, men då kan man tvätta inne i husvagnen på något sätt eller så. Men vi har ju inte behövt det eftersom vi inte har varit borta längre perioder. Nej. Utan då packar man för att kunna vara det man behöver. Mm. Vilket har varit, liksom, nu har ju bara det varit torsdag till söndag.
Ja, och är det lov så är det flera dagar, men man klarar sig. Man överlever ju det är så här, alla har ullunderställ till exempel, vilket ja, de ska inte tvättas liksom. Nej, det behöver man inte tvätta på en vecka, så det låter ju äckligt, men det är inte. Nej. Jag lovar, alltså det är så här, man får vara lite sunkig på sportlovet. De sista dagarna får man lukta lite illa. Nej, men vi duschar ju givetvis. Ja, det gör vi ju sådär. Så att... Ja, nej, men det var inne i husvagnen på vintern hos oss. Hur har vi löst det egentligen? Sen har vi ju såklart bilen där man kan förvara saker. Men där har jag mina längdskidor och sådär. Sånt där som man kanske skulle haft en... Om man hade haft en kur eller en bod här, då hade man ju kunnat haft det där. Då har ni fått sett vår husvagn här nu då, hur vi har löst saker på vintern. Är det några funderingar och frågor så får ni jättegärna skriva en kommentar, så tar vi och svarar på det. Det blir lätt att man glömmer någonting som man själv... Jag tänker tipset egentligen kommer på nu, bara så här, för att klara vintercamping är att jag har bra kläder. Ja. Våra barn har ju liksom en overall, ett par vantar. Och liksom, och ett par skor. Ja, men precis. Man kör ullunderstället. Ja. Flisstället. En bra overall. Ja. En dyr. Ja, men precis. Tänk inte att vi alltså, ska ha fyra inte... billiga overall från Lidl. Liksom. Nej, ursäkta, så gjorde vi reklam för dem. Ja, precis. Fast fel. Nej, ja. Men, utan vi har kört på de här bra märkena. Antingen har vi kört Isbjörn eller Gneiss. Ja. Eller, ja, men gärna 15 000 i vattenpelare. Ja. För då blir inte kläderna blöta. Och de, för många funderar på hur torkar man kläder. Har man bra kläder så blir de inte blöta. Nej, då blir de bara liksom på ytan. Och då räcker det med att man hänger in dem och säger mer. Som tar, ja. Alltså det är bara yt. De är aldrig blöt igenom. Nej, precis. Så att det är ju ett väldigt, väldigt bra tips. Och det finns också en video, eller två videos tror jag, när vi klär barn på vintern. För att det är A och O att ha bra kläder för att slippa packa jättemycket. Ja. Så är det faktiskt. Så tänk smart, tänk håll nere allt. Alltså man ska ha så lite grejer som möjligt, men såklart så mycket så man lite behöver. Grejer som möjligt, men bra grejer. Ja, precis. Det är ju viktigt. Alltså för tänk den här familjen nu, om vi ska vara 10, 11, 12 stycken här. Behöver alla en overall eller behöver alla ha två overall? Det blir ju en gigantisk skillnad. Mm. 11 overall eller 22 overall? Det fattar man ju, det går ju inte. Nej. Så är det. Ska vi säga tack och hej? Det gör vi. Hörru, ni kommer ihåg att tumma upp den här videon om ni gillar den. Prenumerera på kanalen och skriv en kommentar om du funderar på någonting. Så ses ju vi igen på onsdag.